Hej, sjöng du för pappa? Nej. Jo, jag hörde dig nog. Vad du var duktig. Jo, skämdes du? Det behöver du inte. Du var jätteduktig. Kan du hjälpa lillebror fram? Försiktigt, försiktigt. Så, upp, upp, upp. Försiktigt. Freja, hur gammal är du? Hur många år är du? Du, sätt ner den. Kan du berätta hur många år du är? Du fyller. Hur många år fyller du? Titta, ja. Freja. Hur många år fyller du? Kan du visa med dina fingrar?